vi har hittat nästa bachelor. Mm. Eller hur? Mm. Han var snygg. Gram. Är det varmt vatten? Kallt vatten. Kallt vatten. För mycket vatten. Jag råkar hälla 500. Nej, Otis, gå ner. Gå ner. Jag kan inte. Nej, Otis. Vad är det? Men, alltså... Rör inte till det som du vill. Kan vi klippa det här? Ja, vad är det du gör ens? Jag gör pizza. Du gör eller pizza. Pizzadeg. Pizzadeg. Okej, okay, 840 gram totalt. Torgäst har faktiskt, enligt osäkra källor, mm-hmm, en tendens att börja jäsa när du blandar det med degen utan vätska. Eller mm-hmm, med mjöl. Blubber. Aha. När du blandar det med mjöl utan ja, vätska. Jaha. Jag är på väg till affären och jag ska handla lite mat till ikväll. Det blir ju alltså pizza. Och Daniel och Leo ska iväg och spela lite fotboll. Och sen blir det hem och fixa. Du närmar sig, våra vänner kommer om 2 timmar. Jag har gjort mig klar. Och då tänkte jag sätta mig ner med kanalen lite grann. Först ska jag bara kolla slash visa hur det kan se ut. Så här är jag 2 timmar innan folk kommer. Alltså självklart, ibland behöver jag också stressa och jag är inte alltid klar 2 timmar innan. Men hur olika det kan se ut. Det här är Daniel 2 timmar innan. Vad gör du, älskling? Jag försökte göra en pizzasten eller pizzaugn på bara... Jag har inte materialet så. Nej. Du trollar. Spana in vad han gör. Vi ska alltså... Men det sa jag just, jag har ju filmat degen allt. Men grejen är att Daniel har... Vi har 2 pizzastenar. Men nu vill Daniel alltså göra en pizzaugn också. Här till ikväll. Malin. Ja, kolla. De här är så himla vackra. Och de doftar jättegott. Jag vet inte vad de heter nu i filmande stund. Men de växer på 2 ställen på tomten i alla fall. Och ja, det är jättevackert. Vad tror du om det här? Alltså, nu ska jag ju... Men ska du springa ut hit då? Och hämta och lämna pizzorna. Varje sak. Men vad är det som ser stökigt ut? Att jag har liksom lite cementblock där. Och... Men du menar cementblocken där? Exakt. Där. Med kubbarna, med allt, med ogräs. Fast jag ser inte en sån där cementblocken för de sjunker in i cement. Det här är ju typ vad man ser. Inte jag. Nej. Men det är lugnt.
Okej, men kan vi byta plats på det här först då? Jag tänker att nu när vädret är lite mer ostadigt så byter vi plats. Det är jättemysigt att sitta där, men rätt som det kanske kommer några droppar och då är det så tråkigt att inte kunna sitta ute. Så då tänkte jag att vi flyttar på bordet hit. Det tror jag blir skitbra. Förberedelserna för pizzan. Det blir en... Eller det blir två margarita och sen kommer det vara två stycken pesto. Med rucola, pinjenötter, oliver och parmesan. Och sen kommer det vara två med crème fraîche. Två med crème fraîche och det här är gräslök. Och tonkaviar. Här har vi förberett lite... mingeldricka och mingelsnacks. Det blåser jättemycket på det. Men ni kanske minns att vi höll på att flytta runt här med borden för att jag ville det. Jag vill ha bord under tält. Sen ångrade jag mig, det kändes inte bra. Så jag har flyttat tillbaka nu, så här har vi bordet. Andra degreceptet. Andra deg. Nu. Får ni jämföra med förra. Men det ser, den ser helt annorlunda ut. Ja. Det är helt sjukt. Ja, men det här med pizza var väldigt mycket. Okej, så vi har ju många fönster i vårt hus. För vi har ingen insyn. Och ibland har kanske någon slags nej men gud vad obehagligt om någon skulle stå utanför. Det säger, men vem ska stå utanför? Det står ingen utanför på vår tomt. Och sen ligger jag och Daniel i sängen nu och tar vårt morgonkaffe. Klockan är... ja men jag tror att den är typ 7:15. Daniel bara... vad är det för man som står på vår tomt? Och jag säger, men va? Nej jag vet inte. Och så kollar jag upp. Och... alltså jag ska visa vart han stod för... jag sitter i sängen nu och det var så här vi låg. Och lagom tills att vi liksom ser, då står han, jag ska visa. Här. Alltså det här är alltså precis framför mig. Jag sitter på samma plats. Det här är liksom utsikten vi hade dragit ner den där halvvägs. Och han står vid det här fönstret och kliar sig i huvudet och tittar runt liksom. Och vi bara... ja, Daniel får ju springa upp. Med kallingar och ut på altan. Och då visade sig att då var det en ny tankkille. Eller en kille som skulle tömma tanken. Men det var en ny kille, så han visste inte var vår brunn var. Så han gick runt liksom här på tomten och letade. Och grejen är så här, vår brunn är längst ner på tomten. Så man behöver inte gå in på vår tomt. Utan de gör det nere från vägen där nere. Men det visste inte den här stackaren. Så han gick runt här på hela vår... jag ska smyga. Det är ju lite stökigt från gårdagen, men...
För er som inte vet hur det är när man tömmer en tank med en egen brunn, då är det så här man gör. Skön snubbe liksom. Ja. Så pratar man med, jag bara, jag jobbar med det här läxa kräcker. Han bara, det här är mitt jobb. Jag bara, fan, du börjar med bachelor eller någonting. Bachelor? Bara, ja, skitsnygg. Ja. Så jag håller på med... Sör det till honom. Nej. Jag tänkte... Så du menar, nu när jag ändå gör en video, att snygga människor kan inte tömma bajstanken? Jo, men hundra resurser nyttjar. Vår bajstank är tömd. Vi har hittat nästa bachelor. Mm. Eller hur? Mm, han var snygg. Det blir en bra titel. Nästa bachelor. Exakt, Daniel träffar nästa bachelor. Ja. Fråga varför han tömde vår bajstank så för att vara med på bachelor. Ja, men verkligen. Vi ska röja undan från gårdagen. Vi åt ju dina gudomliga pizzor. Gissa fågel. Ja, du och jag direkt. Ja. Gissa fågel. Ni får gissa. Ni kanske inte hörde. Om ni hörde, gissa vilken fågel det var. Den låter... Den gör det. Ja. Nej, men precis. För att jag tänkte att vi avslutar den här vloggen. Det var ju lite bara häng med oss en dag. Det kanske inte man gör i slutet, men jag vill ändå säga välkomna till alla nya tittare. Det har ju kommit faktiskt. Ja, det är sjukt kul. Nej, men det är det. Det är det. Jag är lite allvarlig, men det är sjukt kul. Nej, men det är faktiskt jätteroligt att det är så många som ändå vill följa oss. Och kom ihåg att trycka på prenumerera-knappen också. Skriv en kommentar om det är ny prenumerant så... Kan vi hälsa er välkomna? Mm. Vad är det att komma ihåg? Det ja. Handlar inte om att folk glömmer ett Nej. Aktivt val. Om det folk handlar om inte att de gör ignorerar. Det. Alla som säger kom ihåg är korkade. Jag kan inte säga kom ihåg. Mm. Skriver du kom ihåg i den här slutgrejen? Nej. Förlåt, ni är inte korkade. Nej, jag menar att... Va? Nej, men så här. Jag tänker att det är en slentrian som man har hört hela tiden. Ja. För ni kommer ju ihåg, ni som inte trycker på den här knappen. Ni bara väljer att trycka på något annat. Och det är okej. Okay. Titta ändå. Det är lugnt. Vi är glada. Och nu kommer solen så nu måste vi avrunda. Vi är glada att det är så många som vill titta på våra videos. Och vi är jättetacksamma över alla nya prenumeranter. Hej och välkomna. Nu behöver vi starta igång dagen. För den är typ nästan 9. Det är en halv 9. Mm. Det här kan inte vi stå och såsa. No. Ja, men hörni, tack för idag. Tack för idag. Tack för att ni har tittat. Hej då.